Men vi gör det likväl. Här är det white allt. Vi har följt landlaget. En dårlig glid, Lange. Hva sier du? Ja. Okay. Hit du vill? Ja. Det är hit du vill, ja. Alltså, vi har kört lite sån, vi har tog en lucka klippa där borta. Ja. Men jag har inte prövat här och det ser ut gøy. Ja, vi har varit så vitt här, men vi drog till höger för han ville inte köra i skogen då, men det är första. Kan pröva det. Det är lite sån krumkrumt ner igen va, men det är ju gøy det. Ja. Prövar ni här? Ja, prövar. Pröva. Pröva. Prov. Deep shit. Oh. Ah, la la la. Ja. Ja, ja. Rätt. Rätt med. Alltså utväg ner där då. Oj oj oj. Dorp. Ja. Ja. Har du tänkt dig ut där alltså? Oj oj. Se. Ska jag se hur det ser ut inne här? Ja, det är liksom ett hål rätt där då, men det är lite flatt där du landar. Kanske lite längre bort där. Det är bättre. Så sånn det. Jeg skal kjøre da. Yay! Fy fader. Ja, men det var ikke så gærent det der. Du prøver litt ned igjen, da? Ja, prøver det, for det er ikke så ille å hente der, tror jeg. Ja, altså akkurat midt her er litt oppgjørt. Ja. Pillows. Det er en del pillows. Oi, oi. Oi.
utekrig. Fy faen. Hva? Ja, riktig. Oi. Ja, men. Ja, riktig. Ja, bra! Hva skjer da? Oi, oi! Oi! Staven har de funket? Ja, men det er merkelig at de lykkes er jo ikke fyra. Ok. Ja. Ja, vi tar vel en tur til. Bare gå inn der inne, nå kommer ikke gjennom før. Ja, det kan du si. Herlig godt. Er du med oss? Jeg må ta og slå av.